Alba, rötta ner. Rötta ner? Okej. Okay. Ja. Han droppade bomb ute nyss. Fan, vi har killat sig om smoke. Kan vara hell alltså. Höga, höga! Ja. Va? Vi dog i ramp. Jaha, du dog också. Okej, okay, han sprang fatt med huvudet. Nice. Vart? Secret. Ja, det tror jag. Åh jävlar, siktet! Jävlar, siktet då, jag siktar på honom. Så nu, har vi fel sikt eller? Det var skevt alltså.